Välkommen till att fira gudstjänst den här söndagen. Temat för idag är vägen till livet. Och i dagens gudstjänst så kommer Anders Jarl som är pastor i Österledskyrkan att predika för oss. Lena Ingelstam kommer att sjunga. Och vid pianot är Christian Lernberg. Jag vill så här i början då läsa en psalm. Och jag kommer att läsa från psalm 147, vers 1-7. Som har rubrik Herrens välgärningar. Halleluja, det är gott att lovsjunga vår Gud. Lovsång är ljuvlig och skön. Herren bygger upp Jerusalem och han samlar Israels förskingrade. Han helar dem som har förkrossade hjärtan och förbinder deras sår. Han bestämmer stjärnornas antal. Han nämner dem alla vid namn. Stor är vår Herre och väldig i kraft. Hans förstånd är utan gräns. Herre stöder det ödmjuka, men det gudlösa slår han till jorden. Sjung till Herren med tacksamhet. Lovsjung vår Gud till harpa. En underbar psalm som visar tacksamheten och lovsången och tillbeden till Herren. Ekumeniakyrkan har just den här söndagen anordnat en bönekedja. Då vi får be för andra församlingar. Och andra församlingar ber för våran församling. Och det är ju väldigt fint att vi får göra det. Och just den här söndagen så har vi blivit tilldelade två församlingar. Ekeby baptistförsamling i Kumla utanför Örebro. Samt Ekumeniakyrkan i Visnum i Värmland. Så jag tänkte vi skulle innesluta dem i vår förbön. Och vi ska be också för gudstjänsten. Också givetvis be för alla som är sjuka nu i covid och de som arbetar inom vården. Det känns angeläget att vi kan lyfta fram det här just nu tillsammans. Vi ber. Tack Fader för den här gudstjänsten. Att vi får be tillsammans och lyfta upp de här bönämnena, Herre. Det här temat vägen till livet. Jag tackar dig för det som Anders ska undervisa om och det Lena ska sjunga. Och jag ber att det blir till rik välsignelse för oss alla. Jag tackar dig, Fader, för att du är nära de som är sjuka just nu. Som du stod i salmen, att du helar de som har förkrossade hjärtan. De som är sjuka, de som lider. De som mår dåligt nu av covid. Jag tackar dig, Fader, för att du är nära dem där på sjukhuset där de kämpar, Herre. Och jag ber, Fader, att du kommer med din helande och läkedom. Så att den här sjukdomen ger vika. Att de får krafterna tillbaka och kan återvända, Herre. Med full styrka, Herre. Tack att vi får lyfta upp det, vårt land inför dig just nu, Herre. Alla som jobbar där i sjukvården ber vi också för att de får kraft och styrka. I den här svåra situationen, Herre. Tack, Fader, att vi också får lyfta upp de här två församlingarna inför dig nu. Ekumeniakyrkan, Ekeby baptistförsamling i Kumla. Och Ekumeniakyrkan i Visnum. Tack Fader för att du är där. Tack för att du är mitt ibland dem, Herre. Tack för att du ger församlingarna kraft och styrka i den här tiden. Du leder församlingen framåt. Fast att det känns kanske att vi går bakåt så leder du församlingarna framåt. Du omsluter ledarskap och pastorerna, Herre. Med kraft och vishet från dig, från höjden. Att vara församling i den här tiden. Tack för att du är nära dem. Församlingsmedlemmarna som är med i församlingarna, att de också kommer närmare ditt hjärta och varandra. Fast vi inte får samlas här, så är du mitt ibland. Tack Fader för att vi får lyfta upp dem just nu inför ditt ansikte och veta att de får ligga i dina händer, de bästa händerna. Vi tackar och prisar dig för allt det goda som du gör. Amen. Jag vill nu tala om lite pålysningar. Nästa torsdag 18.30 samlas vi till bön med promenad igen. Välkommen med då. Nästa söndag så kommer vi fira nattvardsgudstjänst.
Och jag vill så här redan nu liksom tala om för dig eller att gör dig redo då inför nästa söndag när du kopplar upp det, att du har förberett med bröd och någon dryck. Och den här gudstjänsten kommer då att läggas ut på hemsidan klockan 11, så att du vet att när du sitter där klockan 11 så är det fler som sitter vid sina datorer eller vad vi nu har för något och tittar på gudstjänsten, och så delar vi nattvarden tillsammans. Det här känns väldigt bra tycker jag, och det känns gott att vi vet att vi gör det här tillsammans som Kristi kropp. Jag vill också nämna då att det kommer ligga också ute ett ny lektion på Lärjungaskolan, Step by Step, så att du kan gå där och kika på nästa lektion som kommer att handla om omvändelsen. Hej, jag heter Per Alfredsson och är pastor och evangelist i Ekumeniskyrkan, och sedan några år tillbaka arbetar jag som chef för Nationella enheten. Där jag håller ihop det arbetet med fantastiska medarbetare som vi tillsammans i samfundet gör nationellt. Årets tema tycker jag om. Det är hämtat från Matteus 18 och 20. Ty där två och tre är samlade i mitt namn, säger Jesus, där är jag mitt ibland dem. Och då förstår vi att Jesus namnet och Guds närvaron är väsentligt i det vi gör. Ett annat ord som jag också skulle vilja läsa ihop med det är från Apostlagärningarna 4 och 12. Hos ingen annan finns frälsningen, och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Det handlar om Jesus. För när vi gör något i hans namn, då är han mitt ibland oss. Och det gör vi. Vi gör väldigt mycket tillsammans i Ekumeniskyrkan. Vårt samfund är ett stort samfund, cirka 650 församlingar, som där det lokala initiativet och arbetet är absolut det viktigaste, för det är där arbetet sker. Det är där mötet med människor sker, och det är det vi vill uppmuntra. Men vi har också gemensamma arbeten som vi gör tillsammans, som den här insamlingen som du får med om nu, får vara en del och samla in resurser till så att vi kan göra ihop. Och vi tror att Jesus är betydelsefull. Alltså jobbar vi i samfundet med tillväxt. För vi vill nå ut. Vi har församlingsutveckling. Där varje region har församlingsutvecklare som jobbar på fantastiskt. Ihop med handledare som finns runt varje församlingsutvecklare. Så ungefär 150 församlingar årligen som har handledning. Vilket vi tycker är fantastiskt bra. Vi har också församlingsgrundande arbetet som gör och som kyrkan har prioriterat och satt mål att vi till 2025 ska ha 50 nya planteringar. Vi är uppe i 29 nu, och det är vi jättetacksamma för att kyrkan, Ekumeniskyrkan, satsar på det sättet för att nå ut och nå nya människor med budskapet om Jesus. Något som är ganska nytt är växtpolsarbetet som du gärna får vara med och be för och vara med och offra till, där vi vill på något sätt hjälpa de små församlingarna ute i sammanhanget i vår kyrka, i vårt land, att på något sätt knyta ihop geografiskt och hitta nya sätt att arbeta i team, i lag, där vi på något sätt tar ett gemensamt ansvar utifrån att vi vill växa. Vi har ett arbetsmaterial som heter Färdväg. Det är det som handlar om förnyelse, utveckling och växt. Det är det vi jobbar med där. Vi lever också i en tid där det är väldigt oroligt. Vi märker att många människor i vårt samhälle idag bär på just den där oron. Vad händer i vår värld? Skapelsen lider. Därför har vi också människor i vår kyrka som aktivt jobbar med att svara upp mot människors längtan med grön kyrka etc. Vi har människor som möter unga människor på Mynttorget när vi kan träffas igen efter corona. Som är där och bygger broar till människor. Där vi som pastorer är med och på något sätt kan bidra med det som evangeliet kan bidra med in i det sammanhanget. I Ekumeniskyrkan så har vi också sedan många år tillbaka särskilda tjänster. Där finns universitetspastorer, där finns polispastor etc. Där vi tror att det är betydelsefullt att vara en pastor, att vara en aktör i samhället. Sista åren i Sverige har det ju blivit en våg av utmaningar som följer all den nöd som har kommit till vårt land i migrationsarbetet.
Där vill vi vara med och göra skillnad. Vi vill absolut hjälpa och stötta församlingar i detta viktiga arbete att ta emot människor och hjälpa dem vidare. Och det arbetet som handlar om migration är också en bidragande del till församlingar som börjar växa. Det ska vi också förstå att det är ett viktigt arbete. Så jag tänker så här att inför den här offerdagen idag, där vi vill vara med som samfund och samla ihop så mycket medel som möjligt, så ska du veta att varje krona som du ger har den intentionen att vi vill vara en länk från kyrkan ut i samhället för att presentera Jesus, eftersom vi tror och vi förstår och vi har erfarenhet att det är han det handlar om. Tack ska ni ha. Nu ska vi få sjunga tillsammans psalm 375, Jesus den skönaste. Samtidigt så kan vi få ta upp dagens kollekt som då går till Ekumeniakyrkans nationella arbete. Och du kommer kunna se de olika alternativen i rutan. Tack för din gåva. Thank you.
för kärleken. Jag ska läsa dagens evangelietext ifrån Johannes evangeliet kapitel 16 och verserna 16 till 22. Jesus sa: "En kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen." Då sa några av lärjungarna till varandra: "Vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre? Ännu en kort tid och ni ska se mig igen." Och när han säger: "Jag går till fadern." De sa: "Vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger." Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem: "Ni undrar varför jag sa en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannerligen, jag säger er, ni kommer att gråta och klaga. Men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor i glädjen över att en människa har fötts till världen. Nu har också ni det svårt. Men jag ska se er igen och då ska ni glädjas och ingen ska ta er glädje ifrån er. Amen." Ofta när jag förbereder en predikan så kommer jag att tänka på en sång eller en psalm som hör ihop med det aktuella temat. Och så var det den här gången också. Jag kom att tänka på en rörelsesång som jag har sjungit flera gånger tillsammans med barn. "Jag går på livets väg." Och vad som än händer på den där vandringen så får man veta att man inte vandrar ensam, utan Gud finns både över och under och framför och bakom och runt hela mig. Och så kom jag också att tänka på en psalm som där rubriken är "Hela vägen går han med mig". Och både den här sången och psalmen lyfter fram just det här livet som en vandring. Vandringen börjar vid födelsen och sen genom hela livet ända fram till döden. Och så lyfter det fram också att den här vandringen behöver vi inte göra på egen hand, utan Gud finns hela tiden vid vår sida. Och det är Gud som visar oss hur vi ska gå. Gud leder oss framåt. Gud vägleder, inspirerar och skyddar oss på den här livsvandringen. Livets vandring innehåller många utmaningar och vi ställs nu och då inför vägval. Vi kommer fram till en plats där det finns olika vägar för att fortsätta. Och då kan det vara svårt att veta vilken av de här vägarna ska jag nu välja. Och då blir utmaningen att försöka lyssna in Guds röst i den här situationen. Vad leder mig nu Gud till? Vad kan jag göra? Vilken väg ska jag gå? Den här texten som jag nyss läste, den kommer ifrån den del av Johannesevangeliet som heter Jesu avskedstal. Jesus berättar för sina lärjungar att han kommer att behöva lämna dem. Och det är något som de har svårt att förstå. Och de vill inte heller ta in den här informationen.
eftersom de inte ser hur de ska kunna klara sig utan sin mästare. De tänker, nu kommer han lämna oss i sticket. Det här kommer inte gå för oss. Men Jesus säger inte bara att han kommer att lämna dem, utan sen kommer det i nästa mening. Bara efter en liten kort stund så kommer Jesus att återvända. Och det hör vi här att lärjungarna funderar mycket på. Vad menar Jesus med det här? En kort stund och ni ser mig inte mer. Ännu en kort stund och ni ska se mig igen. När vi nu får möjlighet att fundera på den här textens budskap i ljuset utav påsken och uppståndelsen, så kan vi också tänka att Jesus också pekar framåt i det han säger. För lärjungarna så var det påtagligt att det hängde ihop med Jesu kommande död och uppståndelse. Men för oss så skulle det kunna lika väl innebära den tid som vi är i nu. Och då tänker jag efter himmelsfärden. När människor såg Jesus, hur han lyftes upp i ett moln. Och sen så försvann han ur deras åsyn. Men innan han försvann så hann han säga att på samma sätt som jag nu lämnar er så kommer jag en gång att komma tillbaka. Och det är så det är för oss, att vi väntar ju ännu på att Jesus en gång ska komma tillbaka. Han har lovat att göra det, men vi vet inte när det kommer att ske. När vi ser till hur det var för de första kristna, så var det påtagligt att de levde i tron på Jesu snara återkomst. De tänkte att Jesus skulle komma tillbaka när de ännu var i livet. De skulle verkligen få återse honom. Vi behöver ju ha ett annat perspektiv nu när det har gått så lång tid. Men vi kan ändå ha kvar den här tanken och hoppet på att Jesus en gång ska komma tillbaka. Men vi kanske inte kan använda det här längre med en kort tid. Men efter en tid så får vi vänta på Jesu återkomst. Det sägs att delad glädje är dubbel glädje. Och det skulle man kunna använda ett sådant uttryck för att beskriva hur det kan vara för oss just nu. Nu när det alldeles nyligen har varit påsk och vi får glädjas över att Jesus har uppstått och lever. Och det gör ju att du och jag kan få ha en nära och personlig relation till Jesus. Och samtidigt som jag redan varit inne på, så kan vi få se fram emot ännu en glädje när Jesus en gång ska komma tillbaka. Och då står det att då kommer han att göra det för att skapa nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Två ord som kan kopplas ihop med egentligen hela påsktiden, som är nu och fram till Kristi himmelfärds dag, men också i den direkta påskhelgen, det är orden liv och glädje. Det berättas att här i texten att när en kvinna står inför att hon ska föda ett barn, så har hon det svårt. I betydelsen att det gör ont. Det gör ont att få förverkar. Det gör ont under själva förlossningen. Men det som är först en plåga kommer sen att försvinna. Och så blir det istället den stora glädjen som får ta över. Och det gör den just i det här när ett nytt liv bryter fram. Och lärjungarna som vi får höra om här får ju också uppleva hur det ljusnar för dem.
De kommer först att gråta och klaga, och det gör de i samband med att de får vara med om att Jesus, deras ledare och mästare, först blir tillfångatagen och sedan korsfäst och dödad. Men sen kommer det att vända för dem, och det är ju det som vi precis har fått uppleva i påsken, att sen kommer en större glädje än vad de någonsin har fått uppleva sen tidigare. Om det är okej med ett uttryck till, förutom det här med att delad glädje är dubbel glädje, så tänker jag på det här att alla goda ting är tre. Och i det här fallet så har jag tänkt på hur tre teman hänger ihop nu under den här delen av kyrkoåret. Temat för idag, vägen till livet, hänger ihop med förra söndagens tema som var den gode heden. Och också när vi tittar framåt en vecka så går det att koppla samman med att växa i tro. Den gode heden som Jesus säger själv att han är, leder oss på rätta vägar genom livet. Och Jesus säger också själv att han är vägen, sanningen och livet. Och därför så kan vi säga om Jesus att Jesus är själva livet, och Jesus är på samma gång vägen till livet. Det som hände i påsken och det som vi har fått vara med om här alldeles nyligen, det kan beskrivas med några motsatsord som också kan relateras till kraft och kamp. För det är just det som sker i påsken. Och resultatet av den här kampen, det blir att ljuset är starkare än mörkret. Livet är starkare än döden. Och tron är starkare än tvivlet. Lärjungarna fick ju vara med om detta, att deras sorg vändes i glädje och deras tvivel i tro. Och det kan vara så för en människa idag, att det just kan vara efter en period av kamp och svårigheter och motgångar. Så när man sen har kommit ur den perioden så får man uppleva att tron växer. Så tvivlet i sig behöver inte vara ett hot mot tron, utan tvivel och tro kan få kopplas ihop. Att efter perioder av tvivel så kan det övergå i tro, och att tron faktiskt växer just på det sättet. Och när vi tänker på den saken i relation också till väg och vandring som jag nämnde om tidigare, så blir det ju en poäng med att livets väg både kan vara krokig och kuperad. Det är inte särskilt ofta bara en rak autostrada som vi får vandra, utan det kommer olika saker längs vägen. Men då får vi som sagt göra den här vandringen tillsammans med Gud. Tiden före påsk är ju fastan. Och det är många som känner till att fastan är 40 dagar och 40 nätter. Men vi kanske inte lika ofta tänker på att påsktiden är lika lång. Att den också är 40 dagar. Men när vi försöker se det här som en helhet, då märker vi just den här kontrasten. Att fastan är en tid för kamp, eftertanke, också möjlighet att få avstå från något. Men nu är det istället en tid efter påsk där vi får möjlighet att uttrycka glädje och tacksamhet. Och det får vi göra trots att vi nu lever i en svår tid med pandemi och andra saker som utmanar oss. Så blir det just det här att mitt i
där det kanske egentligen är mest klagan och svårigheter, så kan vi ändå få en anledning att jubla. Och det är faktiskt just det latinska namnet för den här söndagen, jubilate. Ett jubel som får brista ut just utifrån att Jesus har uppstått och lever. Det står ju här i slutet av dagens text att den glädje som lärjungarna till slut får uppleva, det är en glädje som inte någon annan kan få ta ifrån dem. Vad som än händer så kommer den här glädjen att bestå. Och jublet som kommer utifrån att Jesus har uppstått, det kommer heller inte avta eller tystna, utan det ska fortsätta att få klinga fram och nå fram till många människor. Jag började att säga något om den här salmen, Hela vägen går han med mig. Och jag tänker också avsluta med att nämna en annan salm. Och den har nummer 521 i salmer och sånger. Och det är den sista versen i den salmen som jag vill läsa. Den heter Var glad för Kristus lever. Var glad för Kristus lever. Kom, låt oss gå med bud. I trångmål eller framgång, vi går i Jesu namn. Kom med och låt oss sjunga om hans uppståndelse. En enda lovsång ljuder nu och i evighet. Amen. Herren lever, våga tro det, lämna den tid som gått. Hoppet är framtid, nu är livet vår möjlighet. Herren lever, hindren sprängda, hoppet får kraft igen. Kärleken segrar, nu har vi kommit till slutet av gudstjänsten och vill rikta mitt stora tack till Anders, Lena och Christian som har medverkat i den här gudstjänsten. Jag vill önska er Guds rika välsignelse och vem vet, det kanske blir ett återseende framöver. Det får vi se, men vi tackar er så mycket. Jag vill nu ge Herrens välsignelse som är den bästa välsignelsen vi kan ge och få ta emot. Så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.